Efter en väldigt dålig första period, ska, ni, ska du vara ärlig och säga att det här var, så vänder ni och vinner ytterligare en match. Om vi backar tillbaka till första perioden, vad händer då? Jag vi tycker vi spelar lite omständigt, eller mycket omständigt, nerifrån. Det gör att de får lite hugg i sin forecheck och växer. De känner sig starka och, och, och att de lite, lite äger oss. Eh, det är omständigt, det såg sockrigt ut på isen men vi, vi, vi hanterar liksom inte det tillräckligt ödmjukt att spela enkelt utan vi, vi spelar fast oss och höll i den lite för mycket och spelar svårt. Och, och eh, där måste man ha lite bättre värderingar och vara mer nöjd med att spela enkelt. Så att, eh, den perioden går ju helt klart till, till Brynäs, inget snack. Eh, men sen tycker jag faktiskt vi, vi rycker tag i oss själva och håller det mycket enklare, snabbare spelvändningar. Och, och tycker, jag tycker vi tar över matchen på det sättet också faktiskt. Om du bara får ditt uttryck, du använder här sockret, vad betyder det? Ja men det blir, alltså när, när isen blir lite uppkörd så beroende på hur varmt det är så blir det antingen så pulversnö eller så blir det lite som strösocker och då fastnar puckar och sådär och då måste man hålla det enkelt. Det är ju samma för båda lagen så det är inget konstigt. Men då får man ju spela därefter också. Det är som att spela på en dålig fotbollsplan, då gäller det att hålla det enkelt. Det går inte att rulla och trilla boll då, då får man hålla det enkelt om man pratar MFF-språk. Märks det var mycket folk i hallen alltså? Ja det kan vara det och man vet inte riktigt vad det, vad det beror på. Jag vet att de, de, de fräste på grund av att det var något fel på, på reklamen så, för vi kunde inte träna i morse heller. Och så, då kan det ju bli så. Men det kan mycket väl vara också att det är mycket folk och att värmen går upp i hallen för det gör det ju naturligt. Om vi ska ta matchen i stort då. ni, ni gör, För det första gör ni ju mål, har ni inte gjort det i SHL på löpande band direkt innan det gick till vila. Nej, Det är jättebra. Och idag är mycket tungan på vågen Johan Olofsson. Tycker jag. Han skapar både straff och skjuter mål i powerplay. Men jag tycker faktiskt att vi har ofta ganska bra anfallsspel så fort vi bara sköter vår mittzon och våra urspel på ett bra sätt. Men det gäller ju också att skapa lägen och göra mål på det vi skapar. Sen är inte vi ett lag som behöver se pucka på mål och få massa höga skottantal men, men, men vi ska skapa kvalitetslägen och, och måste också sätta lägena. Och idag sätter vi i alla fall några av dem, vi har ännu fler. Men, men det var lite bättre effektivitet. Komma mål på straff. Ni är väldigt bra på straffar ja. Ja, och det är något någonting som, har, som är bättre i år än vad det varit tidigare år och det är såklart att det blir ett självförtroende också. En Mark har varit riktigt bra, Olofsson är en erkänt bra straffskytt. Vi har ju Molin också som har skjutit dit några. Så att, och det finns ju fler faktiskt att ta av. Så att, men, men det är skönt att det är några som har klivit fram och det är viktiga poäng på något sätt. Alltså, det är på en lång säsong om man kan liksom ta 5-6 extra poäng så kan ju det vara skillnad på ganska många placeringar. Så att eh, vi värderar det högt. Förra gången Brynäs var här så ledde ni med 3-1, tappade till 3-3. Idag leder ni med 2-1 och 3-2. Kan det irritera dig lite ännu en gång som försvarstränare att det inte håller ihop så att säga. Ja, det irriterar mig som tränare överhuvudtaget. Eh, vi kände ju att vi, vi spelar bra i tredje perioden. Det är faktiskt vår bästa period oavsett hur skottstatistiken landar. Men jag tycker vi äger spelet väldigt mycket och det känns som en kalldusch, det målet. Jag tycker vi gör faktiskt mycket bra i det, det special teams också men han svetsar upp den på nollvinkel och rätt upp i, i taket. Riktigt eh, skicklig prestation. Men det blir en kalldusch och det är klart det känns mm, surt. I de lägena så brukar jag vara starka och, och orka hela vägen in normalt sett. Men... Det är hockey, vi har bra motståndare också som man får lyfta på hatten men jag gillar moralen att man stämplar in och kör igen sen och vi är faktiskt nära att avgöra i ordinarie men sen tycker jag också framförallt att vi försöker göra det ordentligt i, i, i overtime. Karl Persson började som 13e rätt omgående kom han in och det landade väl någonstans kring, jag vet inte, men det var sju byten hade han efter två perioder i alla fall men han spelar väl ganska mycket i alla fall i slutet. Ja, jag tycker han gör det jättebra när han kommer in. Han har ju bara ett par pass med oss som lag. Det är en hel del att sätta sig in i, även om det är relativt enkelt rent strukturellt som forward. Men han, jag tycker han suger åt sig bra och jag tycker han visar fram fötterna. Stor och fin åkning, stark på pucken och sådana grejer som passar oss väldigt bra i vårt spelsystem. Han kan kliva dit och smälla på lite. Och jag gillar det jag har sett hittills. Det. det känns som ett tillskott i ett redan fantastiskt fint lag. Det han framförallt visar är ju en väldigt fartig i direkt när han kommer in. Ja, men han åker stort och han har en bra fart och det är absolut bra i den här ligan. Det är ju farten på något sätt som är signifikativ för den här ligan och passar perfekt in och jag tror ingen tackar nej till size och fart och någon som kan hålla i pucken.